Klockan är fyra, det här är Studio 1 fredag. Först om mangateckningarna som inte klassas som barnporr med ett undantag. Varför drogs inte gränsen mellan tecknade bilder kontra verkliga övergrepp på barn? Och så till Egypten. Hur påverkas helgens presidentval av att parlamentet löses upp igår i något som kritikerna kallar statskupp? Och det är inte bara bakslag för demokratin i Egypten. Graffitin i form av kritiska muralmålningar runt Tahrirtorget är också hotad av strängare censur. Och i Studio 1 efter klockan fem, kommuner som tar emot somalier ska få extra statligt stöd. Men frågan är om det räcker, hör integrationsminister Erik Ullenhag. Och svenska supportrar i Kiev har laddat om inför Sveriges ödesmatch mot England. Nu är det vinna eller försvinna som gäller i fotbolls-EM. Ja, det är en del av dagens Studio 1 med mig, Anna-Karin Sivberg och Catherine Zimmerman. Och vi börjar alltså med det uppmärksammade målet mot serievetaren Simon Lundström som stått åtalad för barnpornografibrott efter att ha haft seriebilder som föreställer mangafigurer i olika sexuella ställningar. Idag så meddelade Högsta domstolen att de ogillar åtalet. Hans insamlade mangabilder, de är inte barnpornografibrott, som tingsrätten och hovrätten tidigare ansett. Simon Lundström stod åtalad för innehav av 39 japanska seriebilder som han laddat ner till sin dator. En av bilderna bedömer Högsta domstolen som verklighetstrogen, men anser att innehavet av den här bilden är försvarligt med tanke på Lundströms yrke. Och vi är med oss Simon Lundström som är mangakännare och som alltså varit åtalad för det här brottet. Välkommen till Studio 1. Tack så mycket. Hur skulle du beskriva de här bilderna? Det är svårt att säga på rak arm, men för att det var ju som sagt 39 stycken. De allra flesta är kraftigt stiliserade, datorfärglagda historier. Den här bilden som de syftar på som skulle vara verklighetstrogen är faktiskt ingenting som jag har gjort någon mental notering om att det fanns någon specifikt verklighetstrogen bild i. Så att jag vet faktiskt inte riktigt vilken de syftar på. För de som inte vet hur en mangafigur ser ut, kan du beskriva? Ja, det brukar vara oproportionerligt stora huvuden. Det är typiskt stiliserade serieteckningar med ovanligt stora huvuden, gigantiska ögon och någon liten prick till näsa och sån mun av lite varierande storlek. Och dessa bilder var ju, det var ett femtal bilder som var, vad ska man betrakta som övergrepp om de hade skett i verkligheten. Ja, för det är ju väldigt tydliga sexuella situationer får man säga. På någon bild har ju den här fantasifiguren till exempel ett manligt kön i munnen. Ja, det är möjligt. Det fanns säkert en sådan bild, ja. Mm. Men vad tänker du idag då om att HD har friat? Jag ser ju det här som en seger för rim och reson, måste jag säga. Att det är trots allt, när allt kommer omkring, så får man ju, så den viktiga biten av det är att det är fullkomligt bara påhitt från ingenstans. Och att det är bara påhitt från ingenstans, det är ganska viktigt att man ser till att sådana är fredade från brott. Annars så springer man in i en historia av vilka fantasier som ska vara förbjudna och vilka som ska vara tillåtna. Och det är inte någonting man vill rota i egentligen. Du menar att de här bilderna är påhitt från ingenstans? Mm. Ja. Vad skulle du ha dem till? Ja, du. Kommer du ihåg varenda macka du har käkat i ditt liv? För det gör inte jag. Nej, fast jag tänker att det här är ganska speciella bilder ändå. Jo. Med de här figurerna i då ganska explicita sexuella situationer. Säkert. Men alltså, jag har ett sånt influx av serieteckningar i min tillvaro så att det går inte att räkna dem överhuvudtaget. Och jag har sett mer serierotika och mer serievåld än vad man normalt sett skulle konsumera under sin livstid. Så jag har inte järnkoll på exakt varenda bild som passerar igenom. Men du menar att du reagerade inte över de här bilderna? Jag reagerade på, alltså första gången som jag träffade på serierotika på fullt allvar, det var ju 15 år sedan kanske. Då var jag precis som svenskar är väldigt ovan vid att man använder seriemediet som liksom för just pornografi. Och då tog jag väldigt illa vid mig därför att jag är ju serieentusiast och seriefigurer är lite, de är lite heliga för mig, åtminstone var då. Och jag var väl mindre, ska man säga. Ja, jag tyckte att det var obehagligare. Efter ett tag så inser man, ja det är serieteckningar så att säga. Man inser efter ett tag att ja, men det finns serieteckningar om allt och alla. Liksom. Och det bara är så.
Vi är också med oss Göran Lambert, ett av de justitieråd som dömt i det här målet. Välkommen, du med. Om vi börjar med de här 38 bilderna då, som ni menar är fantasifigurer. Vad är det som gör dem till fantasifigurer? Ja, det är att man inte kan missta dem för att vara verkliga barn. Och hur, varför inte då? De har stora ögon och överhuvudtaget är deras uppsyn i ansiktet sådant att man kan inte tro att det är någon som är avtecknad, utan man ser att det verkligen är en fantasifigur. Det är ingen tvekan om det. Men kropparna, om man bortser då och tar bort huvudna, så jag är de väldigt, väldigt människolika, barnlika. Alltså, vad tycker du själv? Ja, kropparna är nog barnlika. Vad det handlar om är nog ansiktena, där man kan säga att där ser man att det är fantasifigurer. Det skulle inte kunna vara avtecknade verkliga barn. Hur har ni resonerat här då, rent juridiskt? Rent juridiskt så var det ju så att i målet så kom någonting som vi kallar yttrandefriheten in som en viktig sak. Och när vi bedömde att det var inte riktigt säkert hur man skulle tolka straffbestämmelsen om barnpornografi, så blev det nödvändigt att undersöka vad yttrandefriheten ställer för krav. Och det finns i vår grundlag regler om yttrandefrihet och informationsfrihet, jag kallar det yttrandefrihet nu bara för att inte det ska bli för mycket, som säger att när man gör inskränkningar i yttrandefriheten så måste man vara proportionerlig. Man ska iaktta någonting som man kallar för proportionalitetsprincipen. Man får inte gå längre än som är nödvändigt när man begränsar yttrandefriheten. Man ska ta hänsyn till yttrandefriheten och man ska ta hänsyn till det ändamål för vilket man begränsar yttrandefriheten. Sen ska man då väga dem där mot varandra, och det var det vi gjorde i Och varför väger då yttrandefriheten tyngre? I det här fallet. Det beror på att när det gäller fantasifigurer så är det skyddsintresse som ligger bakom kriminaliseringen av barnpornografi ganska lätt vägande. Väger man det mot den inskränkning som det innebär i yttrandefriheten att inte få ha fantasiteckningar, så väger yttrandefriheten tyngre. Mm. Ungefär så. Mm. Organisationen ECPAT, som arbetar mot barnsexhandel, har tidigare ställt sig positiv till de fällande domarna i tingsrätt och hovrätt när det gäller de här mangabilderna. Så här säger ordförande Lars Arrhenius om att Högsta domstolen nu gör en helt annan bedömning. Ja, för det första så tycker vi på ECPAT att det är bra att Högsta domstolen nu har tagit ställning. Däremot är vi lite besvikna över att man inte kunde vara lite tydligare ändå i vad som avser barnpornografibrott. En av de här bilderna säger man ju ändå är föreställer ett barn. Och då är det svårt att följa resonemanget att man ändå inte tycker att det här utgör då barnpornografibrott. Men vi är tvungna att analysera den här domen noggrannare och se vad den innebär. Vad hade du önskat att Högsta domstolen skulle skrivit i domen för att förtydliga? ECPATs uppfattning är ju att även den här typen av barnpornografibrott ska vara kriminaliserat. Och det handlar om att barn är en grupp som ska vara särskilt skyddad. Det väger enligt ECPAT tungt för barns rättigheter att inte utsättas för kränkningar också på en generell basis. Att den här typen av bilder kränker barn. Så det är väl klart att vi hade nog hoppas på en annan utgång, och med tanke på att såväl tingsrätt som hovrätt kom fram till en annan slut. Högsta domstolen skriver i sin dom att de gör skillnad på verklighetstrogna seriefigurer och fantasifigurer. Hur ser du på det? Ja, nej, men det tycker jag det är naturligtvis en rimlig bedömning. Men en av bilderna kommer man också fram då till att den är föreställande, och ändå så anser man inte att den faller under lagstiftningen. Så där har jag lite svårt att följa HDs resonemang. Men är det klart, om det handlar om fantasifigurer så förstår jag HDs resonemang. ECPATs ordförande Lars Arrhenius intervjuad av Sandra Svensson. Göran Lambert, som alltså varit med och dömt i det här målet då. Ni har ju friat alla bilder utom en där ni anser att det är barnpornografibrott. Varför då? Det beror på att den är verklighetstrogen. Där ser flickan ut som en verklig flicka. Det skulle kunna vara en teckning av en flicka som utsätts för ett övergrepp. Och även i övrigt så ser det ut som ett övergrepp. Den är verklighetstrogen, den bilden. Den skiljer ut sig från de andra.
Och då har vi sagt att i och med att den är verklighetstrogen och i och med att det är barnpornografi så är det förbjudet att inneha den bilden. Så den faller under lagstiftningen, och att vi ändå inte fäller på den punkten, det är för att Simon Lundström har det jobb han har. Han översätter mangateckningar, han har massor med serier i sin dator, och då tycker vi att det är försvarligt. Så det är inte vem som helst som skulle kunna ha den här bilden? Vem som helst skulle inte kunna frikännas för innehav av den. Simon Lundström, vad tänker du om det? Att, nu har ju du det yrke du har, men det här innebär ju ändå att bilder som är verklighetstrogna ändå klassas som barnporrbrott. Ja, alltså min reaktion på det är ju, för det första så, som sagt, jag har ingen mental notering om att någon av de här bilderna var specifikt verklighetstrogen. Så mitt första frågetecken är ju då, jaha, hur avgör man om en bild är verklighetstrogen eller inte? Om jag inte har reagerat över att någon av de här är specifikt verklighetstrogen, vad ska man då gå efter? Jag har väl gjort några kvalificerade gissningar om vilken bild det kan vara. Jag har inte en perfekt minnesbild av alla 39, men jag tycker ändå så här, jaha, det blir lite märkligt då. Och sen så, i just fallet att okej, okay, att jag är väl en sak, men jag tycker väl att ändå, trots att jag är väl lite tveksam till, faktiskt precis som Ekpat, att jag är lite tveksam till att varför, eller snarare inte varför den här bilden då skulle vara straffbar eller inte, utan jag tycker väl att det är lite tveksamt att även en, vadå, skulle det varit en lastbilschaffis så skulle det helt plötsligt varit förbjudet att inneha den här bilden. Det tycker jag är lite märkligt, därför att det finns bilder på av den här sorten, liksom, det finns säkert det här och det här, och en bild tycker jag är lite, det är lite tveksamt om det skulle utgöra något så grovt brott. Men jag tycker ändå att distinktionen som HD har gjort är väldigt, väldigt bra. Att de har liksom fastställt att det här har vi å ena sidan helt klart fantasi, och det här har vi å andra sidan något som vi faktiskt inte riktigt vet. Men om vi ska ställa den frågan, vi kan bolla tillbaka den till Göran Lamberts, det här första som du var inne på då. Var går gränsen för hur verklighetstrogna bilderna behöver vara för att de ska vara olagliga? Ja, det begrepp som vi håller oss till är ju verklighetstrogen, realistisk. Och det är också ett begrepp som används internationellt i olika sammanhang. EU använder det i ett direktiv om övergrepp mot barn från 2011 till exempel. Så det är rätt så etablerat även i andra internationella konventioner. Sen är det naturligtvis nästan vars och ens ensak att tolka bilden, men det är det begrepp man har att hålla fast i. Och är det glasklart var den gränsen går, skulle du säga? Nej, det är ingenting nästan när det gäller lagar och rättstillämpning är glasklart. Men det här är nog så klart någonting kan bli, tror jag. Men den här bilden får man väl inte se? Nej. Nej, och då är det ju svårt också att avgöra. Alltså, om den här bilden då är det som är verklighetstroget, ja. Hur ska man då kunna förstå det? Nej, det har ju varit en sak för oss att avgöra om den är förbjuden eller inte vid Högsta domstolen. Och det är ju så med verkliga bilder av barnpornografi, det får man heller inte se, utan det är domstolens sak att avgöra. Vi har ju med oss Björn Sällström också, som jobbar just med barnpornografibrott på Rikskriminalen. Vad säger du om den här domen idag? Nej, men jag tycker väl att det är en ganska, eller jag tycker att det är en rimlig bedömning som man har gjort på Högsta domstolen. Min invändning var ju att jag tyckte att tingsrätten och hovrätten hade ägnat alldeles för lite tid åt att definiera just skildring av barn, vad barn är för någonting. Och för mig så är det glasklart vad ett väl liknande eller verklighetstrogen bild av ett barn är för någonting. Och hur är det då? För man tänker ju att okej, här är huvudena ganska stora och ögonen är stora, men jag kan i alla fall tänka mig massa mellanting. Alltså om man leker med tanken att man har ett fotografi och sen så låter man datorn göra om det här fotografiet till en teckning, rätt av bara, då får du ju ett välproportionerligt fotografi, eller en välproportionerlig bild av ett barn som ett barn ser ut, med armar, ben, fingrar, tår, huvud, allting hänger ihop som barn ser ut. Det är inte så med de här figurerna. Det är precis som man skriver i domen, så skriver man att kropparna beskriver ju möjligen barn, även om jag kanske inte skulle vilja kalla dem för barn. Men de beskriver barnkroppar, men det är som icke-färdigpuberterade barnkroppar. Men det är fortfarande fantasifigurer. Och det finns inget motsatsförhållande i det, tycker jag. Men det är viktigt att göra distinktionen att det här är inte verklighetstroget, och då ska det inte vara barnpornografi, för det är inte skildringar av barn. Nej, och det låter ju på dig som att i ditt dagliga jobb ni kommer inte ha problem att göra den här distinktionen mellan fantasifigurer och verkliga barn då. Nej, jag kan inte alls se något problem med det, verkligen inte. Och
Jag tycker dessutom att det är något provocerande mot de barnen som avbildas på fotografier i övergreppssituationer. Att de straffvärdesmässigt också många gånger jämförs med den här typen av material. Att det är samma, alltså, likvärdigt straffvärdesmässigt. Varför då? Det är klart det är provocerande om man blir utsatt för ett sexuellt övergrepp som dessutom dokumenteras på fotografi. Och straffvärdesmässigt så är det lika mycket värt som den här typen av material då, enligt tingsrätten och hovrättens bedömer. Så även här tycker jag att det finns skäl att titta över lagstiftningen och kanske lägga den här typen av tecknat material eller tecknade bilder på barn i pornografiska sammanhang som ett ringa brott, så att man separerar ut de här bildkategorierna från varandra. Men det är väl nästa steg man får försöka påverka. Men vad säger du om kritiken från ECPAT som vi hörde här då, till exempel att även den här typen av bilder är kränkningar mot barn? Ja, jag säger inte så mycket om det, utan det är ju en tolkning som vi gör olika här. Alltså de tolkar de här bilderna som avbildningar av barn och jag gör inte det, och det där står vi. Alltså jag jobbar ju ändå med barnpornografi, jag jobbar med sexuella övergrepp mot barn, så att alltså jag vill ju verkligen värna om barn också, så det finns ju liksom inget, det är bara att vi har tolkat det här på olika sätt. Ja, om jag får flika in, jag tycker att man är väldigt ute på farligt vatten om man säger att en bild av sin blotta existens kränker en hel grupp. Därför att vi har väldigt många utsatta grupper i samhället, det är inte bara barn som är det, utan ja, vi har de klassiska utsatta grupperna, judar nu till exempel, eller någon specifik religion eller någon specifik hudfärg. Och att kränka dessa grupper, det får man givetvis inte göra, men då handlar det ju om att man har gått ut med något form av budskap som är provokativt gentemot dessa grupper. Inte att man sitter med någonting i sin egen lilla byrålåda. Mm. Man är ju fortfarande tillåten, man kan ju tapetsera hela sitt hus med invärtet med hakor som man skulle vilja. Det är en fruktansvärd kränkning mot alla nazismens offer. Men så länge man liksom inte springer till toys med det och hotar med det, så är det ju då tänkt sig att ingen kränkning. Jag är väldigt tveksam till konceptet att man kränker någon genom någon bilds blotta existens, för att då skulle vi behöva lagstifta om väldigt, väldigt, väldigt många andra saker också. Till sist då bara, Göran Lamberts, det man kan undra som vanlig lekman är varför ni inte för enkelhetens skull drog gränsen mellan tecknade bilder kontra verkliga övergrepp på barn? Lagstiftaren i Sverige har sagt att även tecknade bilder bör rymmas under barnpornografibrottet. Och det är ju som Björn var inne på förut, att man kan göra om fotografier till tecknade bilder så att det är nästan samma sak. Och jag tycker att gränsen mellan verklighetstroget och icke-verklighetstroget är bättre. Mm. Tack så mycket, Göran Lamberts, ett av de justitieråd som har dömt i det här målet. Du har också hört Björn Sällström som jobbar med barnpornografibrott på Rikskriminalen, och Simon Lundström, en mangakännare och den som idag alltså har friats av HD.